Veckans sparpod, den kommer att handla om onoterat. Jag är gästas av Ted Elvhage, en ängelinvesterare som fokuserar på svenska, nordiska, onoterade bolag. Vi pratar rymd, vad är skillnaden mot de noterade aktierna och inte minst då, vad ska man tänka på om man vill bli en ängelinvesterare? Allt detta och mycket mer är det ut nu. kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka sitter jag med en ängel, eller ängelinvesterare. Ted Elvhage, välkommen hit. Tack så mycket. Jätteroligt att få vara här. Ja. Du, har du fått den tituleringen någon gång tidigare? En engel? Det måste ja, du nästan ha fått. Det, det är en liten intressant story för att ja. ett tag så kallade jag mig själv för engel också. Och då de här, ni som är riktiga investerare ja. ni kollade på mig och undrade, vem är det här fåntratten som kallar sig själv för en ängel? Du ger väl inte bort pengar? Nej. Du snor väl hellre pengar än ger bort dem? Och eh, sanningen är väl inte, vare sig det ena en eller det andra, utan det är nej. lite grann emellan där. Ja, mm. nej men så här, det vi pratar om nu är ju ängelinvesteringar. Ja. Oh, noterat. Eh, Nordnet och Sparpodden-lyssnarna känner till börsen och handlar med aktier. Väldigt mycket. Men jag själv, och jag tror att många lyssnare, är nyfiken på liksom, den onoterade miljön och sen vad är också då ängelinvesteringar Så Allt det här ska vi reda ut. Och dessutom ska vi prata rymden. Härligt! Ja, du, för Du investerar ju en hel del. Mot rymden? Ja, jag har numera egentligen gått över till att, att investera i det som kallas för new space, alltså nya rymdindustrier. och Det som händer nu. Och det ska vi prata om lite senare. det blir jättespännande. Ja. Men, men Ska vi börja någonstans i så här bakgrund? Vem, vem är Ted och när insåg du att vi skulle hålla på med ängelinvesteringar? Ja, jag har en bakgrund som forskare. forskade på Harvard i Alzheimer sjukdom för länge sedan, biokemist och kemist. och hamnade i Sverige jobbade på ett jättefint bolag som ni har en investerare, några investerare i, som heter Indutrade. Där jag lärde mig väldigt mycket om industri och Indutrade investerar också i onoterade bolag, fast på ett annat sätt än vad vi ska prata om här idag. Ja. Så Det var en bra start. Någonstans Efter det så kom jag in i internetkonsultlivet och lärde mig att hålla på med internet och hur vi skulle använda nya digitala. Digitaliseringen. och digitaliseringen. Strax efter det så kom jag in i ett amerikanskt bolag som heter Mercury Interactive. Och Då började jag jobba med ren mjukvara. Och någonstans på den vägen någonstans så började jag sälja min egen mjukvara och tänkte att de här affärsänglarna och de här riskkapitalisterna de måste ha mycket pengar att köpa mjukvara för. Så Jag kollade i det här uh, Svenska lilla, deras uh, bok där. Uh, så jag hittade jag någon stackars ängel från KTH, Centrum för bank och finans. Lennart Olsson, nämligen, som är nästor inom det här området. Mm. Uh, han har varit med Kurt Nicolin en gång i tiden och startat upp Innovationsmäklarna. Och honom, tänkte, honom besöker och säljer på mjukvara. Så Han berättade för mig vad han gjorde som uh, investerare och affärsängel. Det vi ska prata om lite grann idag. Mm. Och Då insåg jag att det där vill jag lära mig, och då sa jag till Lennart... Lennart vet du vad? Um, Jag kan sälja, jag kan marknadsföra, jag kan handla på Ica om du vill eller andra, alla andra ställen. och jag kan fixa kaffe åt dig. Jag kommer jobba gratis tills du lärt mig det du kan. Strunt i min mjukvara. Och På det sättet börjar det med Roslagens affärsänglar, sen Stockholms affärsänglar, Kretseforum Forum och en rad andra nätverk, E14 Invest, som jobbar med onoterade investeringar. Just det. Wow, vilken story! Ja. Nu vill jag ju veta vad han berättade. <laughs> det, det kanske vi inte hinner på en 45 minuters lång minuter. Det blir pol. nog flera saker i såna fall. Ja. Men lite hinner vi nog. Men, men där, liksom, Du blev en mentor och ja. på många sätt. Där har du lärt dig. och Vad är det man ska lära sig? Är det inte bara att Köpa aktier i onoterat. Och sen så ja. Går det bra, så går det bra. Går det mindre bra, så går det mindre bra. Eller, eller? Ja, men det, är en, det är en ganska intressant syn som ja. eller liksom så jag tror att du delar med många andra. eller liksom Frågan delas av många andra. Hur svårt kan det vara? egentligen? Men Man kan ju skilja också på lite olika typer av investeringar. Vi pratar om Indutrades investeringar och det som många andra gör nu då, som investerar i onoterade om man kallar det för bolag med kassaflöden. Ja. Det är en, en typ av sån onoterade investeringar. Det kallas för buyout eller private equity. Det håller jag inte på med, utan jag jobbar med liksom tidigare i skeden. Lite grann som du tänker ett akvarium, så har jag liksom varit eh, algätaren längst ner i hörnet med här giganterna, som EQT och de, har simmat runt här. Då. Jag jobbar med det som kallas för det venture-investeringar. Ja. Det är då framtida förhoppningsbolag med hög tillväxtpotential. Sen finns det ju då många sådana här familjebolag som restauranger, korvkiosker och det. Och Det är jättefina bolag, men det är inte det vi gör som affärsänglar. Utan vi investerar i sånt som egentligen har tre kriterier. kan man säga. Det ena är att Du ska ha jättehög potential. Och Med hög menar jag minst tio gånger pengarna. Så när du investerar... 100 000 kronor, så ska du kunna tänka att det här kan bli en miljon kronor inom 5–7 år. Och sen den andra är att de måste växa snabbt som tusan när de kommer igång. Så att Det är inget liksom att ja, men nu gjorde vi 5 bättre än förra året. utan Antingen går det här extremt snabbt, eller också så ska det ut. Och det sista är att det ska inte vara så kapitalintensivt. Så att om du måste köpa en helt ny fordonsflotta, då är det inte inget för oss affärsänglar. Eller riskkapitalister. Och Då faller vi ofta in i mjukvara eller liksom andra typer av mer digitala tjänster. I would guess. Eller finns det...? Det finns ju alltså, det här med investeringar här har ju gått i lite olika delar. Då. Alltså, I början var det... faktiskt... Eh, datachips som man investerar i. och kanske gör fortfarande. Så det var liksom första vågen. Och det är ju hårdvara. Vi har ju PC och PC-marknaden. Och, då, då. och Sen har du då infrastruktur och nätverk. Kommer liksom som nästa. Och sen någonstans ovanpå det så kommer ju applikationer och sen så då som du säger nu väldigt mycket data. Men om du tittar nu till exempel inom life science, så är det också ett område för riskkapital. Och Det har ju att göra med att eh, både att det finns... då mycket forskning och utveckling som behöver hjälp för att kommersialisera sig. Och där potentialen är extremt hög. Men också nu med digitaliseringen, som du var inne på så finns det ju också möjlighet att, även fast det är mycket hårdvara, mycket, vad ska jag säga, forskning mycket utveckling, så går det att få en otrolig potential utan att det är jättestora kapitalkostnader. Mm. och Med artificiell intelligens i ju kunna du liksom hitta saker som vi människor missar och på det sättet få en enorm potential. Av de här. just det Potential det är en viktig komponent. i det. Ja. Uh, du, jag ser på dig, du är en obotlig optimist, och det måste man ju vara. Ja. för att hitta liksom, potential. Men, men vad, hur identifierar man den? För Att, att se att 100 000 ska kunna bli en miljon... Det blir ju lätt att ju Man kan bli naiv där och hoppas för mycket. Hur mm. ser man liksom konkret vad det är som ska göra det? Har du någon sån där, liksom, det, det är den här någon sån marknadstriggen eller... Det är det här kundbeteendet. Är det liksom såna saker man ska försöka leta efter? Eller? Ja, absolut. Jag tror att Man behöver ha sin egen metodik ja. för att liksom hitta det här. Och jag tror att om du frågar en annan affärsängel, eller investerare så –kommer de ha en annan idé om hur det ska vara. Men jag för min del tittar på fem komponenter väldigt ofta. Och det här har jag lärt mig och utveckla tillsammans med Lennart med Stockholms affärsänglar. Då på vägen. Och det vi tittar på framförallt är tekniken, teknologin. Och vi tittar på är det är risk med teknologin eller är det rena osäkerheter. Och för oss är det skillnad på risk och osäkerhet. För att osäkerhet betyder ju att det är etta, nolla. Antingen händer det eller också händer det inte. Binärt, liksom. eller hur, men risk däremot, det är ju som man brukar lägga på pi. Det kommer att kosta pi gånger längre, mer pengar och pi gånger mer tid. Och Det kan man hantera med mer pengar. Men den andra osäkerheten, den är lite svårare. Så Det tittar vi på när det gäller teknologin. Och När vi tittar på vi kallar för teknikventures då menar vi då med IP-baserat, patentbaserat, hemlig kunskap. När vi tittar på marknadsventures då kan det vara en digital lösning. som alla andra säger, Men det är ju tekniskt. Ja, fast det är ju inte liksom den djupa tekniska liksom barriären, utan här har det en marknadsbarriär. Och, så det är teknologi. Vi tittar förstås på marknaden, extremt viktig. Vi tittar på konkurrenterna, Vi tittar på det som är svårast – entreprenörerna så frågar du nästan vem som helst. Och säger, entreprenören kommer först. i tidiga skeden. Men ni som investerar i noterade aktier brukar ju också tänka att jo, men om affärsidén är bra och kunderna är bra, då kanske vi kan vi byta ut vdn och entreprenören. Mm. I vårt fall så går inte det. För att vårat, Det vi investerar i är inte ett bolag. Vi investerar i experiment. kan man kalla det för. De har inte kommit dit där ni är ännu. Nej. Alltså det är helt avhängigt på den personens förmåga att exekvera. På något. Eller team. Det är inte alltid bara en person. absolut. Vad är de personlighetsdragen som du gärna ser, och vilka är de du inte vill se? Wow. Jag kan säga att det här är jättesvårt. Jag tror För min egen del, så, och det här är också väldigt personligt... men Jag tror, jag kan börja med det jag inte vill se. Jag vill inte se folk som ljuger, Jag vill inte se folk som inte är transparenta. Vi har liksom tre grundteser som vi jobbar med. Det, är att det måste vara... En schysst deal för alla, för entreprenörer för oss och de andra investerarna. Det måste vara transparent, så att vi kan sitta vid bordet efteråt och säga varför gjorde du så? Jo, därför att så man kan förklara på ett schysst sätt. Och Sen så ska man gärna syndikera, att man inte gör det själv, för att risken att förlora allt här är ju enorm jämfört med även noterade bolag. Ja. Så, så det är jag inte vill se är folk som inte är transparenta, ljuger och inte är ja. Så Det kan man ju börja med. då. Men sen så handlar det också om det här passar ju inte alla. Nej. Alltså Man kan ju tro det nu, att det passar alla. Men det är en livsstil. Man får nästan jobba dygnet runt. och Man är nästan redo att offra sin vänstra hand för att liksom lyckas. Ja, ja. <coughs> lite... Work-life-balance. Om någon säger att ah, men jag, vill, jag vill göra den här resan med lite work-life balance. Då... Äh, fast det... är okej, okay. ja, ja. Det, det är faktiskt okej. Okay. vi har Några av våra bästa entreprenörer är faktiskt, kvinnor som dessutom har fött barn under tiden. Och jag säger det, här för att liksom benämna att det är några av mina bästa investeringar, för att de har en balans faktiskt måste prioritera en del av det. För att Om du är ditt jobb, då kanske det blir svårt att addera andra saker. Men det är klart, att man måste fortfarande vilja lyckas. Och det vill de här personerna. Ja, ja. Och den här att inte, men, att inte ljuga och vara ärlig den är ju jätteviktig. Mm. Inte bara investeringar i allt i livet. Ja. skulle man säga. Ja. Men att vilja det så ordentligt att man nästan är villig att gå över lik måste ju vara en ganska viktig egenskap. Inte att man Bokstavligt talat ska gå över lik, men att den där hungern mm. måste väl vara det som skiljer en, en okej okay entreprenör från en riktigt bra entreprenör. Ja, alltså Det påverkar ju väldigt mycket, men jag tror i den fasen vi är i, väldigt tidigt då då, så är det inte liksom bara hassling och liksom tjata i hål i huvudet på någon utan Det handlar om att vara annorlunda. Liksom follow your different, om jag får liksom ha ett kodord här en ja. slogan. För att det, ibland är det bättre att vara annorlunda. Och jag ser hellre bolag som bygger en helt ny marknad, en helt ny kategori och inte ha några konkurrenter, än de som ska in och hästla med 5 extra. För, för De hamnar gärna i ett läge där man måste, ska inte säga, lura någon. men kanske inte vara fullt transparent med allting som finns att säga. Ja. Så, så faktum är att om du måste slåss för hårt och simma för hårt motströms då kanske det inte är ett bra bolag att starta. Right, right. Hur viktigt är Kapitalallokering nere på den nivån. Alltså för mig som letar noterade aktier så är kapitalallokering så otroligt viktigt. Att eh, management, och vd och styrelse att de nyttjar kassaflöde de får in och investerar i det som ger liksom, tillräckligt värde ut. Är det en lika viktig del? Eller, så här, för Det kräver ju ofta lite mer mognad och många entreprenörer kanske är generellt sett yngre. Liksom. Det är deras för, första rodeo. Eh, men... ja. Hur, liksom, vad letar du efter när det kommer till kapitalallokering och dess förmåga att hantera pengar? Eller ja, det... jag förstår. Det är intressant, för vi kanske kommer tillbaka till det sen att det finns en annan del som är kapitalallokering av den som investerar också. Ja. Men om vi börjar med din fråga, som har med entreprenören att göra, så är det så att entreprenören får ju oftast ha en, en roadmap, en idé vad de ska göra med de här pengarna. Och väldigt ofta, om jag ska vara krass som investerare, så sitter man. Ibland, i bästa fall, i passagerarsätet och försöker hjälpa till och säga: Du ska svänga vänster här, för jag har varit här innan. Ja. Sväng lite höger här, för här, sakta in. Här kommer det bli lite guppigt. Ja. Om entreprenören inte gillar det så hamnar du i baksätet på någonstans. Och är du riktigt så här och håller på och skruvar på radion och byter kanal och drar handbromsen och rycker i ratten, då hamnar du med bagageluckan. Ja. Så att, det är liksom lite annorlunda där. Men sen, vad ska entreprenören göra? Så har ju de satt upp ett antal milstolpar som de ska uppnå under en viss period. För Sen vet vi att pengarna är slut. Ja. För Det som händer med en entreprenör... Till skillnad, och så kanske det är för alla, men de har inte ett kassaflöde. Eller, så här, de har ett kassaflöde, men det är negativt. Ja. Så det så pengar, kommer att ta slut. Man ska åka ut i öknen. Man vet att det tar tre dagar att ta sig igenom öknen. och då, då har bensin till nästa bensinstation. Men om du inte vet vart den bensinstationen är och du inte når hela vägen fram och kommer att ha jättestora problem. Så den allokeringen vill vi se. att liksom, Åk inte runt på någon turiststråk, här nu utan åk rakt till bensinstationen. Ja. Det ser man. Men sen helt ärligt i de här tidiga faserna så är man helt beroende av att entreprenören och teamet driver det här experimentet på ett bra sätt. och Att man själv då möjligtvis kan vara ett bollplank och connecta. Men det är ju sällan så att du själv kan komma in och liksom säga att nu tycker jag du ska spendera lite mer pengar. på det här. Det är inte alltid du har den bästa informationen, fast du kanske var den bästa entreprenören i ditt förra liv. Nej, nej. nej man, man får låta entreprenören eller teamet liksom, löpa sin process ut. Och, så... och Modellen är då, att ja. då kan du investera mer pengar om de har gjort det. Om de inte gör det, då så behåller du pengarna och har en diskussion om vad hände egentligen. Och om de inte är ärliga då då blir det inga mer pengar. Nej. nej, Det är så enkelt. Så enkelt är det. Och för dig då som engelinvesterare så handlar det också om kapitalallokering. Ja. Inte satsa allt på ett kort. Så det. För det här är också binära utfall? Ja, inte, det, det, ibland så är det binära utfall. Men det är väldigt också så att det tar resan väldigt mycket längre än vad man tänker sig. Så att det är allokering i flera bolag, och det är också allokering är i samma bolag, fast under flera gånger. För att Värderingen kanske går upp först, för att det var väldigt attraktivt. Sen har vi som nu, kanske då där marknaden stormar på noterade aktier. Det påverkar den här också, Och med en, med en liten lagg. Då då tidslag så är det så att då kanske det så att man vill investera mer pengar, fast att värderingen går ner. Så Det är en del av allokeringen. och Den andra allokeringen handlar om att vår statistik ser inte så kul ut. Vi investerar i tio bolag. Fem bolag går antagligen i konkurs. utav dem. Tre av de tio som är kvar utav de fem... där är det så att Du får liksom jobba hårt, kämpa, coacha, bistå blod, svett och tårar, och du kanske får tillbaka alla pengarna utan ränta. Efter fem till sju år. Ja. Och sen så har du då två bolag kvar som kanske blir riktigt bra 3–5 gånger pengarna var ibland blir en liksom mer än 10 gånger pengarna. Och när Det händer så är det den enda du pratar om. Du nämner inte de andra. för att Du låtsas som att den där visste jag direkt från början att det skulle bli <här> Men problemet är att när du valde så kunde ju alla bli 10 gånger pengarna. Och Så här ser det ut. för vår del. Det mesta går i konkurs. Hur blir du när du förlorar pengar? då? För det är en i det är här. Ja, Wow, det var en just fråga. Jag tror att Ingen gillar att förlora pengar. Och Ännu värre än att förlora pengar, det är att förlora pengar och dessutom ha kämpat väldigt hårt och lagt mycket energi på det. Och Det allra värsta är att ha lagt mycket energi på det och sen om någon anledning sen inte var överens och ha en lika bra relation med entreprenören. Sen. För att Det är tråkigt, för det här är ju relationer man bygger för livet. Ja. Ja. Men jag tror för min egen del att eh, jag har nog förlikat mig med att jag kommer förlora 50 av pengarna. Och Nu har jag haft turen att faktiskt få tillbaka en hel del pengar. Så att eh, I genomsnitt har jag nog fått tillbaka över fyra och en halv gånger pengarna. Så att eh, I det här fallet så hade jag tur att få tillbaka pengarna innan jag förlorade för mycket pengar. Men vem vet vad som händer imorgon? Nej, så är det ju. Vad, och, och, vad blir det ungefär liksom, årlig avkastning? då? Har du räknat på sånt? Alltså... Oj, oh ja. ja! Det här vill man ju gärna se. Så att, eh, det man brukar kunna säga om man har en portfölj med ungefär 10-20 bolag och har haft lite hjälp att liksom hantera dem och välja ut rätt... För Det handlar också om att välja rätt bolag. här Då finns det, i alla fall om man tittar på statistik, både i Europa och USA en baseline där man borde som affärsängel investerare kunna hamna någonstans 25 IRR. Och Det ligger ju ganska mycket över den noterade delen, med mycket högre risk. ska jag säga också. Men om man kommer till den nivån, vilket jag får väl säga att jag är en av de lyckliga som har lyckats med då känns det ju väldigt bra att jobba med onoterat. Men har sagt det så, man ska ju bara ha en viss del av sitt kapital i, i onoterat. Det är bättre att ha det mesta i sitt noterade ja. innehav. Förstås. Och har du det så? Eller kör du bara onoterat? Jag är ett dåligt exempel på det här. Det var ju synd att du tog mig på det, men det var ju helt rätt. Jag tillhör ju de här optimistiska, som du redan har sagt. Då, så att Jag har Nästan allt mitt kapital i onoterat, men det har också med att göra att jag har en hel del fastigheter som jag äger tillsammans med familjen. Och Där har jag ett kassaflöde som blir min trygghet. Så Jag är ett jättedåligt exempel på det jag precis sa. Nej, nu när du säger det så, så är det ju ett helt rätt. Exempel. För du har koll på dina personliga kassaflöden Du har koll på din egen allokering. Sen om det må vara utdelningsportfölj eller en fastighet som ger det där kassaflödet... Vad skönt att prata med dig om det där. Ja. <laughs> ja. Nej, men alltså, verkligen. Ja, Det finns inget rätt eller fel, även om jag liksom gillar noterade aktier och investmentbolag. Och liksom sådär. Men, men det, finns många, det finns lika många strategier som det finns investerare. Ja. Bara man ser till att man får ihop det. Och att man blir långsiktig. Nu har ju du gjort det här under en längre tid. Ja. Och det är ju Den största nyckeln. Liksom största framgångsfaktorn att bara kunna ha tiden med sig. Ja. Inte ta för hög risk i början, så att man kanske i den bästa världen blir miljardär men i den värsta världen liksom bränner ut sig, mm. och sen så kan du inte längre fortsätta. spela. Det stämmer. Och det jag ser väldigt många. Vi får ju väldigt många fina entreprenörer som nu blir investerare. En del av dem passar jättebra som investerare. Och En del andra är lite grann som du du haft den bästa säljaren i företaget. som du blir säljchef. Man pratar om samma saker, det är kunden, det är affärer. Men de var bättre som säljare än som då, säljchef, det vill säga, de var bättre som entreprenörer. Än investerare. Mm. Så en hel del kommer med massa pengar, investerar slut på dem ganska snabbt och sen så inser de efter ett tag men herregud, det kommer att ta sju år innan jag får tillbaka pengarna. Ja. Vad ska jag göra nu? Och då blir de inte relevanta för nya investeringar. Och En annan viktig sak när man investerar precis på samma sätt som på börsen det är ju att det är bättre att då årgången... vinter spelar ju väldigt stor roll beroende på hur makroekonomin ser ut. Ja. Och att tajma det är ju jättesvårt. Och Det är svårt för noterade och ännu svårare för onoterade. Du ja. det. Det på en grej som jag ville liksom så här reflektera med dig. Bra avkastning. Historiskt jättebra. Mm. Ja. Har du någon gång reflekterat över hur mycket har turen spelar roll? Och ja. hur mycket är din skicklighet? Och kan man någonsin separera dem båda? Ja, min, min inställning till det här är att jag har haft en enorm tur- Alltså, helt ärligt, jag, vi har en metodik. Jag vet varför jag fattat vissa beslut. Jag har också skrivit upp varför, så jag kan gå och förstå Okej, okay, det var så jag tänkte då. För Det är ofta svårt, för att man har ju liksom en historik-bias. Liksom. Jag har det i alla fall. Så att det var så här, oh, men där visste jag från början, sen kollade på papper, så här, det visste jag på Så Det hjälper mig att hålla mig liksom lite sann mot mig själv. Men jag har haft väldigt stor tur. Där det har gått riktigt bra där har det nog varit mer tur än skicklighet. Alltså, det har varit en del av portföljstrategin. Kanske. Eh, alla såg ju jättebra ut. från början. Jag har några bolag som har gått åt helsike eh, som jag trodde skulle bli riktigt bra hits. Och Jag vet inte vad skillnaden är. Så att, eh, turen är en stor grej. Mm. Ja. Och Hur mycket är liksom, omvärlds makroekonomi? Du omvärldsmakroekonomi? Den är svår att time och den att tajma, men du har ju varit med ett gäng år. både så här... Under åren finanskrisen, mm. hur jobbigt var det då? Han började börja med ängelinvesteringar redan då, mm. versus, say, men idag, eller för de här senaste 3–4 åren? Ja, Jag var ju till och med på som tiden kraschen 2001. Där också så att, Man har ju sett en del grejer. Men... Jag kan säga att 2008, då startade vi Stockholms affärsänglar. Och det känns ju som att det var ett bra tillfälle att börja investera. Och det var det verkligen, för att det fanns inga andra som investerade då nästan. Så att vi var nästan ensamma tillsammans med förstås då några av de viktigaste här i Sverige, vi pratar om onoterade. Och det är då i Connect när det gäller Sverige som gjort ett jättefint jobb för svenska investerare onoterat. Och Sting i Stockholm som är liksom ground zero med Per Hedberg. har varit helt fantastiskt på att skapa det här och Stockholms affärsänglar. Och samtidigt kom Almi Invest och började investera och motfinansiera. Och det var en himla tur för oss, för att annars hade vi inte haft någon investerare. med här. Ja. Och det var bra för att Då fick vi bra objekt, om jag får kalla det, ventures för ventures, till väldigt låga priser. Ja. Och tricket var att få dem att bli liksom kassaflödespositiva så fort som möjligt. Då då. Och Det är det som har varit lite svårt. Så att de här Kriserna är ganska bra för oss som investerar. Problemet vi har är att vi har ett motsatsförhållande när det går bra, som det har gjort nu sista åren, då kan ju vem som helst nästan investera vad som helst och lyckas. Och så tycker de att de är fantastiska investerare. Och det är de också säkert. Men sen så glömmer man bort att det kan gå ner också. Och då kan man ju säga att då ligger man lite grann på minussidan i det läget. Och då är frågan, var det tur eller skicklighet? Och när det går upp så här, nu sitter entreprenören och säger att mitt bolag är värt minst en miljard, minst en halv miljard. För att det har jag sett i USA. Och så sitter jag som är tråkig investerare och säger att ja, jag hade ju tänkt med 50, 50 miljoner kanske. Ja. Liksom. Och det är klart att du får ett motsatsförhållande nu. Och det som händer då när det blir lågkonjunktur när samma entreprenör kommer tillbaka och säger att nu vill jag ha pengar. Och då så kanske bland investerarna, inte schysst då då, trycker till och säger ja men nu kostar pengar mer då vill jag ha mer av ditt bolag. Ja. Precis. När det är goda tider, så tenderar värderingarna att gå upp. O, ja. och, och än mer kanske. Men I den noterade miljön, givetvis, men i den onoterade miljön också. Ja. Men alltså... Då följer man den ganska bra. förutom att Den noterade miljön kommer före och sen finns det en liten tidslag till den onoterade. Så att när det går ner på de noterade, så kommer det strax gå ner på dem eller på de noterade och onoterade, går ner efteråt. Ja. Det är Samma sak när det går åt andra hållet. Så att Om vi tänker att oss det blir en uppsving nu, då kan ju liksom en idé vara att man kanske ligger kvar i sina noterade tag innan man hoppar över från de onoterade. För att de kommer ligga efter lite grann innan uppsvingen kommer dit också. Ah, intressant. För det som har varit med då i några liksom upp och nedgångar hur viktigt har det varit att köpa till rätt priser versus att köpa rätt bolag? Alltså De casen som du har haft där jag inte har en entreprenör som är liksom, stretchar värderingen, utan jag får komma in och, och, mm. och, och liksom, till ett schysst pris. Mm. Versus de så här, riktiga superstars. Vil vilka har du tjänat mest på? Um, ja... Ja, alltså min, min egen erfarenhet är att priset är inte är så viktigt när det gäller värdering. Det, det, det har en roll. så jag kan om det. Men ja. det, första, det har jag tjänat mest pengar så är priset inte spelat någon roll. Utan Det har varit rätt entreprenörer, och rätt bolag och rätt trender. Ja. Så att Det är inte bara entreprenörer, det är också tajmingen av en ny innovation. som ska passa marknaden och sådana saker. Så Det har absolut varit det allra viktigaste. Och tur. då som man säger. Och sen så när man eh, tänker sig... Liksom, den, den andra delen av det där är att om entreprenören inte är rätt och inte klarar av det, här, då kan du ha den bästa idén och så kan den ändå gå sönder för att de klarar inte av det. Och de är säkert jättebra på andra saker, men kanske inte just det där. Nej. Det, det är en intressant observation, det här med priset och, och liksom rätt bolag. för Det var min intuition att det skulle vara mer viktigt med bolag mm. äh, och entreprenör och liksom helheten. men alltså jag tror att det är den noterade miljön Mm. så kommer priset vara ganska mer avgörande. Man kan inte köpa dåliga bolag bara för att de är billiga Nej. men att det blir mer när det är redan stabila kassaflöden. Att man inte bara överprisar där alldeles för mycket. Men priset spelar roll. och jag ska berätta hur det spelar roll då, då. Det... Om du ska ha tio gånger pengarna i avkastning på ett bolag... då vet ju vi, Om vi tittar på den noterade miljön, hur många bolag har vi som är värda över tio miljarder? noterade. Och då inser man så att Om någon då värderar sig till en miljard, då blir det svårare för dem att nå tio miljarder, speciellt om de ska ha emissioner på vägen och bli utspädningar. För att Då räcker det inte med tio gånger pengarna. utan Om du blir utspädd 50 och inte kan vara med på den, då blir det liksom, och ändå om du ska vara med på den då blir det 20 gånger pengarna på den här första insatsen. Så Då är det ju lättare att ta ett bolag som investerare som då kostar 10 miljoner och till 100 miljoner. Så det finns, det finns en betydelse på den ena aspekten. Mm. Och Den andra aspekten är fallhöjden för investerarna, Det vill säga vi små algätare i hörnet. Att om vi går in i massa bolag som är värderade till 100 miljoner, får vi så en liten andel så att pengarna som kommer tillbaka sen så sen ska investeras igen, skeden. De är liksom inte tillräckliga. Så att Om en jättesmart entreprenör tar alla pengarna då får nästa entreprenör inga pengar. Så att Man kan tycka, om man är smart entreprenör, att nu, nu förhandlade jag bra med den här investeraren, men det man gjorde var att man förhandlade bort sina andra också. Ja. Men, och Det skiter ju den i, för den vill bara tjäna pengar också. det. i Men det är intressant framförallt då för investeraren att hela tiden ha kapital över för nästa. För Du måste ja. ju bygga den där den portföljen av ganska många. Och du sa liksom den här statistiken med 10, men, men hur många i praktiken har du i din portfölj över tiden? Jag, jag brukar ligga på mellan, eller har legat på ska jag säga, mellan 15 och 20 ja. konstant, som jag jobbar med. Eh, mer än så orkar jag faktiskt inte. Nej. Och nu är det färre? då, låter det som? Eller? Eh, nej, utan nu har jag tagit mer hjälp. Och Det här det kommer in att kunna samarbeta med andra affärsänglar. Ja. Ja. Förutom att det är roligare, så slipper man göra allting själv. Och de där ängelnätverken, då är det ju de här Stockholm... Stockholms affärsänglar. Och sen lite andra berättar om. Det är liksom nätverk när man... Ja. Man går tillsammans i princip. Man går tillsammans. Pengar. Så Kretsiforum ja. till exempel som vi driver, där har vi möten varje månad. Och så får man träffa kanske fyra, fem nya bolag. Ja. Och så kan man lära sig över tiden. Och kanske helst inte ens investera utan bara se trenderna och lära sig. Ja. Träffa andra människor som är likasinnade. Just det. Vad finns det för kapitalkrav? Liksom, man behöver ju... Man behöver ju ha lite ja, pengar. för att kunna gå in I i, sina bolag. I Sverige så finns det inga officiella kapitalkrav för när man Investerar själv i in ett bolag. Eh, investerar man i en fond, så måste man vara en -professionell investerare, Då är gränsen 1 miljon. kronor. Är man investerar utomlands, till exempel USA, då pratar man om accredited investor. Och Då är ungefär gränsen också 1 miljon svenska kronor. Just. Men att själv investera i ett, ett startup, då är egentligen gränsen sätts ju av entreprenören. Att att entreprenören säger så att Om du kommer in med 2000 spänn så är inte du relevant. Men Nej. om du kommer in Med 2 miljoner så är du relevant. Och Går vi ihop då, då kan vi ju faktiskt alltid komma in med tillräckligt med pengar. För att vara relevanta. Ja, För just det. För entreprenören, då? Jag tänker jag Att ha lite för många ägare kan ju vara en frustration. Många som ställer mm. frågor. mycket liksom så här. Det är no-no på den gillar de det eller nej de gillar nej, det inte det nej alltså, det är helt, alltså det blir ju en konsekvens av att man hela tiden försöker söka kapital och behöver det, ett tips till en sådana entreprenörer är att man sätter upp ett aktiebolag som man kallar för special purpose vehicle och samlar alla småägare under en viss summa in i det det finns två problem, jag tar så många, tre problem med så många aktieägare. Det ena är en att alla kan ringa när de vill och liksom ha åsikter eller synpunkter. vilket är jättetrevligt i början, Jättemycket tid sen, så man måste få in dem med bagageluckan. Det går inte att köra bilen utan att man får fokusera. Och Det andra är att cap table, alltså aktieägarlistan ser konstig ut när nästa större investerare vill komma in. Och De vill inte ha en lista med 200 aktieägare, De vill ha en lista med kanske 3 eller 4. Då kommer det tredje skälet. att att göra med att Ibland vill man göra liksom saker som är bra för bolaget. Inte alltid det bästa för investeraren på kort sikt, men på lång sikt till exempel optionsprogram till alla, så att alla kämpar hårdare. Då kan en lite investerare tycka... Jag har ju bara investerat 10 000 kronor. Varför ska jag ta mina pengar för att ta ut av Alexanders pengar? Han är den stora. Lite bockenbruset här. så ta den. Men, men i det fallet så måste man liksom alla måste hjälpas åt att styra bolaget så att vi får ett en framgång. Ja. Och då kan man ju ha en, ett SPV där en eller ett par personer bestämmer det helt enkelt för alla. Ja, just det. Ja. Men, men sen är ju för investerare då ett nätverk. Jag gissar att man får ut mycket kunskapsutbyte. Ja. Mycket roligare. Mycket roligare. Att ja. det, och, och liksom... Man får kanske smaka och känna lite på vilka trender och vilka heta bolag. Och allting ja. Sånt. Ja. Och nya tips från andra investeringar ja. som man inte får tag i annars. Ja. Ja. Absolut. Mm. Hur... För jag är ju bevandrad i den noterade miljön. och Där är man ju ganska frikostig med liksom vad man äger och man diskuterar mm. gärna aktier. För att det, är inte den här... ja, men det finns ju ofta liksom likviditet i marknaden. Det ja. jag äger får någon annan gärna köpa, mm. för det driver också upp köpkursen. Är det så är den onoterade? för Där är det ju mer begränsad likviditet. Ja. Om någon tar en större chunk, så finns det inte lika mycket för oss andra. Nej det stämmer ju. Och dessutom Om du själv tog en större chunk, vem ska du sälja den till? Så att Du är fast med en ganska illikvid tillgångsklass i det här fallet. Så det som händer är att väldigt ofta så vill man ju ha från bolagets sida, vill man inte ska komma ut hur mycket man har fått i aktier, vad bolaget är värderat till, för man ser det som en konkurrensfördel. Ja. Som investerar om man är en liten större investerare, vill man inte heller berätta det alltid. För att om det går dåligt, vilket det oftast gör, mm. <laughs> ungefär åtta gånger eller sju gånger av tio, då, då vill man inte heller berätta för att det går dåligt. Så att det ser lite dåligt ut. Det är därför många inte delar med sig sina sina misstag. Jag tror jag är en av de få undantagen. Jag berättar alltid alla mina misstag jag gjort för jag kan stå för dem men har man en firma så är det lite svårare för att ja. man måste ha in nytt kapital till att investera, man måste se bra ut och det finns incitament att inte vara helt transparent med den delen. Ja, ja. Nu blev ny fick vilka misstag har du gjort? Ja, oh, herregud alltså. jag <laughs> har gjort. Ska vi börja? Oh, vart ska vi börja? Ja men jag har gjort misstag till exempel att inte göra ordentlig due diligence ja. där jag liksom har gått bara på person och personkemi och liksom sagt att vi kör på det här. Jag, och det har och kostat vad händer då med. senare? Ja, det som hände senare att det visade sig sen att det var inte som de sa riktigt och sen visade det sig att det var inlånat pengar i alla möjliga former och Aktieägare till Scott, som ingen hade berättat om och Sen visade det sig att ägarandelen, som jag hade som jag trodde var 25 Det var egentligen bara 10 Och så sen dessutom så, Till slut så kursade ju det bolaget eh, av olika skäl. Så det var, Affären kanske var bra, men governance och allting runt omkring var inte så bra. Medans på ett noterat bolag så är det ju sån otroligt transparens med informationen. Men i onoterat så är det alltid så att entreprenören har en informationsövertag. Mm. Så okay. Är Inte tillräcklig due diligence? något mer? Ja, vad kan Jag mer säga? Jag har investerat för mycket från början, och så har det varit en nedåtrunda. Så att jag tänkte att det här kommer att bli jättebra Värderingen nu, säger 50 miljoner. och så hade jag investerat in allting som jag hade. då och Sen så blev, behövde de pengar, det var lite kris. bra bolag fortfarande Värderingen gick ner till 20. istället och Då hade inte jag några pengar, att gå in med och då blev jag utspädd. Istället. Så att min andel, som var kanske 10 tidigare, gick ner till kanske 2–3 och Då tappar jag avkastning på det. Ja, så Hellre att stega sig in än att satsa för mycket i början? Ja. Eller? Det beror lite på. Case det, beror på det är olika filosofer. Jag gör det ja. eh, baserat på min egen erfarenhet. nu då. Ja. Men, så det skulle jag absolut göra. Så att min, min syn är att man stegar sig in, men det finns de som säger att... Det, Priset kommer aldrig vara billigare än vad det är idag. Så att Om det går som de har tänkt sig, öka successivt, ja, då är det ju billigast att köpa. idag och bara hänga på. Men sanningen, min sanning ska säga, har ju varit att det på vägen, blir, speciellt här i Norden blir lite guppigt. Då är det bra att ha lite extra pengar att kunna investera. om man vill vara med fortfarande. Ja, det är klart. När säljer man, då? För Nu har vi pratat om att investera och köpa. Och förvalta. Men när säljer du och hur säljer du? Alltså det här är jätteintressant. för att alla, snackar om, alla änglar pratar om hur de har investerat och liksom hur de kommit in i affärer. Ingen vill prata om hur de säljer, för att det är ingen som säljer någonting. Och, Utan det händer, det händer egentligen vid tre, tillfällen, kanske fyra då. Men det ena det är Om bolaget noteras på börsen, ja. då får ju affärsänglarna och de tidiga investerarna möjligheten att då gå ur investeringen. Så Det kan vara ett sätt att sälja. Och Då tänker ju ni som är på börsen så här, varför säljer de direkt. för är det något fel med bolaget? Försöker de bara ösa över dåliga aktier på oss? Men svaret är att vi har hållit på nu i 7–8 år. Och Min fru undrar vad bilen tog vägen som jag lovat henne i 7–8 år. Eller vi tog hennes pengar, så liksom hon borde få tillbaka den. Och Nu är det dags. Så, så det, det är som liksom ett sätt, en, liksom en notering. Men de flesta blir faktiskt uppköpta av ett annat bolag, så notering är liksom, kanske... 20 av fallen. 80 av fallen så köps bolaget eller teknologin upp av någon annan, om det nu kommer så långt. Och då, då får man också då sälja sin andel. Men ofta så ligger de aktierna i escrow, alltså i förvaring ett tag. så du får inte alla pengarna med en gång utan De vill ju säkerställa att det var precis som ni sa, för de gör ju sin due diligence. Då får man vänta en liten stund. och Det finns också som du vet när man noterar så blir ofta en lockup också. för Man vill säkerställa att det ligger kvar. Och sen Det tredje sättet är att andra då människor i den här sfären kanske vill köpa upp dina aktier, för att de tycker att det här går bra. och så vill de inte ha så många på aktieägarlistan, så att då säger de säger så här. men Alexander, Om du vill ut, så kan jag köpa dina aktier för förra, börskurs, eller för förra noteringskursen eller emissionskursen vi hade. Och Sen så finns det ibland sådana bolag som blir inte så jättebra för oss investerare de här tio gånger pengarna, men de blir jättebra för de entreprenörerna och då ser de så, här, men jag köper tillbaka alla era aktier för det här är mitt det här är min livsgrej ja. så jag vill hålla på med det här. Och så kanske om man gör en säljrevers så betalar de av den över flera år i sådana fall. Ah, okej, okay. just det. Och sen det vanligaste att man går i konkurs för övrigt så man inte får några pengar. Nej. Jag vill bara säga det. Den det är det absolut vanligaste. Den är mindre roliga men den är i de flesta fall. Alltid, ja. Var, för Det är ju den stora skillnaden mot noterat, att likviditeten... att så här, ja. De här pengarna, om du bara får ångra dig i nästa månad eller halvår eller ja. år... Det är inte lätt att få ut dem. Och vill du få ut dem så kommer det vara kraftiga rabatter. Liksom ofta är det guess. så. Och det kommer nu också flera eh, sekundärinvesterare som faktiskt köper upp andras aktier. Det ah. började redan vid 2010. Några som började hålla på med det. Men nu finns det fler och fler sådana modeller. Och, eh, både inom Stockholms affärsänglar och i Kretsö så har vi... Ska inte säga, mäklat, för Vi tar ju inte något betalt för det, men vi har liksom sammanfört aktieägare som vill köpa och sälja. Så man, kan, för man kanske vill rensa ut och säga... Lite grann som jag har gjort, att jag ska inte göra det där längre, jag ska bara göra space tech Och då kanske jag vill liksom bli av med de maxen inte för att de är dåliga, men jag vill liksom fokusera mitt inåt på någonting nytt. Ah, okay. Ja, okej. Ja, det, det kommer alltid finnas nya liksom, i nätverket och i liksom, ja. infrastrukturen. En grej som jag bara tänkte på innan du så berättar, nu kanske jag blottar min okunskap här, men i de onoterade, finns det olika aktieslag? Oja. Liksom, Visst gör det eller? Och, och Vad brukar vara skillnaderna? Alltså, brukar det vara röststyrka? eller brukar det vara Vinstfördelning kan det inte få finnas i olika aktier. Antar jag, eller? Ja, det kan vara likviditetspreferenser till exempel. och ah, okay. det kan också vara vinstfördelning. Så att du kan ha... Vad man oftast använder de här olika konstruktionerna till det är för att man ska ha en, vad ska jag säga, liksom en, en samsyn, på eller alignment, som man säger på engelska på drivkrafterna i bolaget så att inte entreprenören vill göra det här och investeraren vill göra det där. Då. Och Det man gör då, det är att man försöker efter efterliknar de incitamentsystem som finns i USA. Men där är ju optionslagstiftningen och skattelagstiftningen annorlunda mot Sverige så man kanske gör det lite annorlunda. här. Men Preferensaktier används på båda ställena. Och Det betyder ofta att en investerare som kommer in då har preferensen till att få ut sina pengar först. Så att Om jag investerar 100 000 kronor i ditt aktiebolag innan... Om det blir, att det blir ett skrotvärde då, eller att vi säljer då får jag tillbaka mina 100 000 först, så att jag, vet att jag fick tillbaka pengarna. Ja och sen kan vi dela på vinsten och då finns det ju olika typer av vad man kallar för participation också inte för att göra det här för så avancerat men det betyder egentligen att när jag som preferensaktieägare går till börsen, då omvandlar man alla aktierna till A -aktier, eller till stamaktier, och då likställer man allting. och Då får jag alla sin ägarrätt tillbaka, men innan det ögonblicket kan jag som investerare få liksom förstahandsrätten och sen kan jag dela ytterligare om jag vill, eller lite oschysst, eller hur man nu ser på de här villkoren. Så att Det är en liten djungel av villkor där ute som framförallt blir svårt för entreprenörerna. och Då gäller det att ha en bra kompis som kan hjälpa till att tolka de här signalerna lite och sekvenserna. Och vad som kommer att hända. Ja. Och vad är din erfarenhet? Är, det, är de bästa casen de där det bara är enkelt? Liksom? Det är ett aktieslag och så vet alla att det här är vad vi delar på. Eller finns det finns det en fördel att göra det lite saker? Ja, jag kan säga. Alltså, I Sverige, när man pratar om väldigt tidigare, så är det nästan alltid bara stamaktier. Ja. Det är mycket lättare. Ibland om man AB-aktier som bara hänför sig till röstriktet för entreprenören inte vill tappa fokusen på att det är hit vi ska. Mm. Men preferensaktier brukar komma sen när bolaget är liksom, i slutet på experimentdelen börjar bli ett riktigt bolag. Och det är alltså, Om det är schysta villkor, så är det bra. Och De incitamenten är bra, för då är alla överens om att nu ska vi tillsammans komma hitåt. Och det, min, min syn på det är väl, att det är väldigt positivt. för att I samband med det brukar man också ge ut optionsprogram till de anställda. Inte bara till entreprenörer, för nu börjar det bli så stort att nu är man inte beroende av ett team längre, utan nu vill vi liksom tänka att om entreprenören skulle byta roll, kanske vara kvar i bolaget eller sluta. Liksom vad är bäst för bolaget här? Och då kommer de här reglerna vara väldigt viktiga. För att vi vill inte ha massa optioner och delägande av folk som inte är med och bidrar till bolaget framåt. Nej, nej. nej och det, alltså man ska inte underskatta incitament, vad det gör med människor. Incitament är jätteviktigt i den här världen. Ja. Men sen när man kommer till den noterande delen, då likställs ju allting. Och då är det ju andra spelregler som är helt relevanta när bolaget kommit så långt. Ja. Det, och det finns väl, Incitament är fortfarande viktigt, men det finns ja. andra incitamentstrukturer och Börsen brukar vara lite skeptisk när det finns ganska många olika aktieslag. Det är mycket mer transparens och krav på informationsgivning. Men det är också olika... om du tänker dig, de Jag jobbar med, jag jobbar ju oftast med någon som är innovatör ja. i början. Nu ska den här innovatören gå ut och sälja och bli en entreprenör, och sen ska den här entreprenören då göra någon typ av pre-IPO och IPO och Det kanske krävs ett helt annat team, framförallt en CFO som är duktig. och andra som har gjort det här det innan Kanske samma vd, kanske någon ny. Dora. och Sen när det väl är på börsen, Dora, och då kanske det krävs en annan vd. för att växa internationellt Så att, och, och Då tänker du den sista personligheten. Det är ju en helt annan struktur än de här första. Ja, ja. Så att någon som är bra investerare här blir inte alltid automatiskt en bra investerare här. utan Man behöver kompisar och ta rygg på. Tror jag. och samma sak att Jag kanske är bra investerare här. Men jag behöver er hjälp för att liksom bli bättre investerare här borta. Just det. Du, en annan grej som vi ska snacka om är rymden. Ja. Du berättar lite där att du fokuserar på liksom, space tech. Ja. Du driver något som heter Rymdkapital. Det stämmer. Vad är det här och uh, varför investera mot rymden? Så, rymdkapital är Nordens ja. första renodlade investeringsfirma bara för rymden. Ja. Och, och, och det här är ju spännande. för att Jag pratade med någon som jag ville skulle investera i rymdkapital som sa att eh, ja, men rymden det är ju lite nischat. – Så, ja, det är bara hela universum, eller? Ja. Du? Eh, men men det, det som händer som är, ganska intressant är att eh, vi har en massa problem på jorden som måste lösas. Mm. Och, det är inte exakt så Einstein sa men på något sätt så sa han att du kan inte lösa problem på samma nivå som du liksom har skapat dem och rymden ger oss liksom en annan liksom nivå att kunna se Jorden, Till exempel ozonlagret, hade vi kanske inte kunnat fixa lika snabbt om vi inte kunnat mäta från satelliter hur ozonlagret blir bättre. Det finns massa sustain tech som handlar om att mäta hur havsnivåer. hur... Tänk dig en skogsbrand inom tre dagar istället för två veckor. Vilken skillnad det gör i räddningsarbetet. Ja. För att inte prata om tyvärr det som hände nu med invasionen av Ukraina. Att liksom, Vad man kan se med satelliter och sen Dokumentera och säga så här är det. faktiskt. Mm. Och Den typen av investeringar blir jätteviktiga för att jorden och vi på planeten ska må bättre. Så Det är en del av rymden. Och det finns ju inte en banktransaktion idag- som inte går via en satellit. Så alltså det måste. Mm. Så vi är ute efter snabbare kommunikation, bättre observation bättre koll på IOT, agriculture och allt vad det är. för någonting. Och Här sker en explosion just nu. För Det som har hänt, nämligen att förr i tiden kostade ett kilo att skicka upp till rymden, en miljon US-dollar. Nu kostar det, nu är nu nere på nästan 100 000 US-dollar och vi är på väg ner till 10 000 US-dollar. Jag tror att Elon Musk har sagt att SpaceX ska klara på eh, 1 400 US-dollar per kilo. Och Det är klart, när någonting blir så mycket billigare på, av olika skäl då kommer vi också demokratisera rymden. Då är det inte bara de stora staterna som gör utan då kommer vi som privata bolag. Så min... Om säger, min prediction är att det vi trodde om internet när jag höll på med det i början på 2000-talet nu blir realitet. Allting kommer nu istället bli rymden. Det kommer inte att finnas ett bolag som inte har någon anknytning till rymden. i framtiden. Så håll koll på det. Oj, inte något bolag som inte har! Ah, okay. ja, spännande. Det går ju inte att ha en konversation om rymden utan att Elon Musk eller Spacetech dyker upp. Och, och det är ju så här, Den första tanken... Det är inte bara rymdraketer du investerar i, så att säga, utan det är ju teknologi. runt, ja. Det är verksamheter som har kanske ett affärsben kopplat mot rymden. Ja. Och annat, liksom. det stämmer. och annat. Hur avgör du då hur vidare det här är rymdkapital, rymdinvesteringar? Eller? Jo, vi, vi delar in, våra investeringar delar vi in i tre delar. egentligen då. Det ena vi kallar för upstream space. Ja. och Det är sånt som ska upp i rymden, till exempel launchers. som till exempel har Vi har investerat i ett bolag som heter Python Space, som har byggt ett eh, Sverige-amerikanskt team. De har liksom bestigit Mount Everest, de har gått till Sydpolen, de har gått till Nordpolen. och Nu ska de liksom bygga en raket för att kunna åka till mars, bestiga Olympus och tillbaka igen. Och Det jag har investerat i det är... ju rymdraketen för man måste ha en ny typ av rymdmotor för att klara av det här och det håller de på att utveckla på samma sätt som Elon Musk också gör det och vi pratar om noterade aktier för det är ju noterat det kan man ju köpa SpaceX som har revolutionerat hela tanken om upstream så det är en del upstream är, du, är SpaceX noterat det är är kan inte det? Jag kanske är Nej, fel. Tesla är nog noterat. Okej, okay, men vad tror... bra att jag sitter med dig. Okay. Ja, men, jag... men snart, kanske. Vad vet jag? Mycket väl. Ja. Han, nu ska att köpa upp Twitter. och grejer. Så att, ja, det ja. kanske blir en hack i kurvan. Du har ju andra, är. som Rocket Lab och Astra, som också är ja. raketer. Då, då. Ja. Sen så har du då Downstream Space, som egentligen är satelliter som observerar jorden och jobbar med kommunikation. Och Sen så har du det jag kallar för spin-off, eller deep tech. Och om du tänker dig nu att vår rymdstation som är uppe som cirkulerar runt jorden nu då, den, passerar, den går ju runt jorden ett varv på 90 minuter. Så Den går ju ungefär i vad gör det, 28 000 kilometer i timmen eller nåt sånt. där. Tänk om vi kunde hitta nya, typer av mer miljövänliga flygplan som liksom åker upp, Och sen så jorden snurrar, och sen åker det ner. Så du kan åka från Stockholm till Los Angeles på en timme. Ja, det hade varit trevligt. Ja. Så här hände ja. jättemånga saker. Men, och, och så det här Python då är ju ett bolag. Mm. Finns det några mer? Bolag? Oh ja. Så Sverige har ju faktiskt ett ä, häftigt rymdprogram på KTH där Fuglesang Christer Fuglesang vår astronaut, är med. Ja. Ja. E, och har massa människor som har hoppat av där och byggt sina egna. Det finns bland annat då ett bolag som heter Porkshop som... Ä, när man väl är uppe i rymden så tänker man inte på det men man är ju på olika nivåer och då kanske man måste flytta sig från den ena till den andra. Om du tänker att SpaceX är som en jättestor buss där de lastar in en massa satelliter, de åker upp till hållplatsen, släpper av alla men nu måste de ju ta sig därifrån till någon annanstans. Och då finns det ett bolag bland annat som heter Porkshop som kan hjälpa satelliten att komma till rätt bana eller vad du ska göra och det är ett svenskt bolag. Ja. Kommer från KTH. vi har... Porkshop. Porkshop. <laughs> och det här är lite kul med New Space. <laughs> för de har lite roligare namn. De är entusiastiska, de är äventyrare. <laughs> och det som Tom sa till mig en gång på Python Space, som gjorde att jag började med det här, det var att han sa det att Ted, the thing with rocket science is, it's not really rocket science. <laughs> och med det menar att det är fortfarande är komplicerat. Många lagar och regler att uppfylla, men det är, vi känner till det. Det är förutsägbart. Mm. Därför kan då väldigt många nya entusiaster börja bygga, speciellt nu när det är billigt. För Det som har hänt är att det är 80 mjukvara i det man gör i rymden nu. Och Dessutom, när man, printar, eller när man då tillverkar de här, så går man över till 3D-printing. Och det finns ju Många 3D-printingbolag som är noterade till exempel som kommer vara en del av den här rymdindustrin. Även det, 3D-printing kändes som att det var för tio år sedan superhet. och sen har du... Jag vet inte vad det har blivit av det men det, det är på gång igen. Det är på gång igen kanske. Ligger och ja. där. Har, har vi något mer bolag Nå något mer riktigt spännande namn? Ja, vad har vi? Alltså det, jag tycker absolut att de här launchbolagen är väldigt ja. spännande speciellt med tanke på det som hänt med Ryssland och Ukraina eftersom det är de som har varit faktiskt något dem ledande på raketmotorer. Ja. Men nu finns det ju liksom, i Europa finns det ISAR håller på att bygga en stor raket eh, som är då, det är också onoterat då, vi pratar onoterat fortfarande för vi har ju fortfarande Airbus och Boeing är ju noterade då, då. Ja. Vi har andra typer av kategorier. Men, ja. men Det här är ju väldigt mycket raketen. så att att säga. Liksom. Ja, det det är raketen. Att ta upp det då. Ja, Vad har vi mer för...? Eh... Jo, sen har du då det man kallar för microgravity. Och det här är väldigt spännande. för microgravity är då, Det finns ett bolag som heter The Exploration Company. i Tyskland. Mm. Och vad De gör att de skickar upp en, en satellit. Mm. Som då ska då, där ska du kunna testa microgravity. Där skulle du då kunna testa till exempel att celler växer olika i mikrogravitation. än vad de gör på jorden. Så du kan växa grejer och skapa läkemedel i rymden som du kan skapa på jorden. Ta ner dem på jorden igen och transplantera dem på en människa. och få helt nya effekter. Ja. Ja. Och sen så finns det en, en jättekul grej förstås som man är inne på det. Och det handlar ju om att det var ju någon som hade köpt en flaska vin för 3000 spänn, skickat upp till rymden fram och tillbaka och kunnat sälja en packning för 10, 10 miljoner. Så att det finns ju merchandise också får vi inte glömma. NASA har ju antagligen tjänat väldigt mycket pengar på sin NASA-logga. Så jag funderar på vad ska vi köra? Ah, Just det, brandingen av hela liksom Space Exploration. Så här, jag hör ju på dig. Du är väldigt påläst entusiastisk och, och liksom förstår övergripande i bolagen. Men jag gissar här nu att det är nere i detalj, på raketforskningsnivå... Så här, matematiken bakom det, det, det är, inte din, är det din starka sida? Nej. Eller? det är Nej. inte min starka sida. Nej. Hur ska man förhålla sig till det? som investerare? Att, mm. Så här, jag måste köpa mig in i att någon annan ja. har koll på de här. Ja men Det måste du göra. Och det finns ju då som jag sa innan. Vi pratar om teknik, marknad, konkurrens, entreprenör och finansiella. Då då. Och tekniken då. Där behöver vi göra en ordentlig due diligence. Och liksom göra en avgörande. Så Till exempel så. i Python space -cases så har vi fått hjälp av många, bland annat då Christer Fuglesang och folk som han känner som är duktiga. Ja. En kompanjon till mig på Rymdkapital heter Ulf Palvnes, och Han har jobbat inom rymdindustrin i 30 år och känner en massa människor. Ja. Och dessutom så har vi fått extremt mycket hjälp nu, vi har fått ett otroligt stöd av de svenska rymdbolagen. Vi har ju nämligen då Swedish Space Corporation som ställer upp och bistår med kompetens för att utvärdera sådana här saker. Vi har RUAG som ställer upp med stöd för att ja. hjälpa oss att utvärdera saker. Vi har vi har vi har Beyond Gravity... Eh, vi har... Alla de här privata bolagen. De bolag. ja. Investerare. Det är inte statligt. Nej, de, de inte är inte statliga. då. Och sen så, självklart så är det så att eh, Svenska rymdstyrelsen är väldigt engagerad. Och hjälper till. Så att, ja. Det finns väldigt mycket kompetens. i Sverige ja. om Det här. Ja. Det, det finns en myndighet? eller liksom ja. Nasa-motsvarigheten, mycket mindre. I... Det gör det Svenska rymdstyrelsen. Ja. Och de är fantastiska, De är jätteduktiga. Och det här, de har varit med och byggt de första liksom, satelliterna. Så att, vi ligger väldigt långt framme på satellittillverkningen i Sverige. Ja. Men... Det såldes ut sen till OOB tyvärr. Då då. Men eller Jag ska kanske inte säga tyvärr. För OOB finns ju kvar och verkar i Sverige och gör ett jättebra jobb och fortsätter att bygga på den här traditionen. Men vi har extremt dukta, duktiga människor i Sverige. Ja, ja. Ja, vi har ju bra universitet och utbildningsmöjligheter. Och, det är därifrån, från och vi har S-range. Jag vet inte om du känner till det, men vi har alltså i norra Sverige så har vi en, en S-range, Det ägs av SSC, alltså Swedish Space Corporation som är en eller en spaceport. Och I Europa, där de håller på att bygga ut den just nu, också kommer det här vara, det är den enda som fysiskt finns. i Europa, Den andra som alla pratar om och använder den är fransk. Och den ligger i Franska Guyana, i Kourou. och Man kan säga vad man vill, men det känns ju närmare att ha det här i Sverige ja. än i liksom, Sydamerika. Båda är väldigt bra, men det är alltså en svensk tillgång som ägs av Sverige. Launchpad, alltså... Houston där de skjuter ja. upp raketerna det Spacesport. har vi de... vi har det som. Ja du inte det Jag har vi wow. det, liksom. Nä, jag ingen chans att åka dit. Nästa... Precis. Jag ser framför mig i, i liksom Florida, Houston där de alla står och bara kollar på de här raketerna när ja. skjuter och iväg. Och du kan ju tänka det vara att attrahera duktiga människor från Frankrike, Tyskland och hela ja. Europa, Italien och till och med jag menar Polen och och framförallt Estland har också blivit väldigt stark på det här. Luxemburg har blivit en enorm space liksom society. De vill ju komma till S-range för att skjuta upp sina satelliter. och allting. Wow. Och det är allting. I Sverige. Ja. Det får man, måste man gräva lite djupare i. Ja, det tycker jag. Ja. Du, eh, Jättespännande. Rymden... Eh, potentialen är oändlig. Så att man säger att Och 2040... Absolut. Va? Och 2040 ja. säger man att Förra, jag tror förra året, eller om 2020, så omsattes det ungefär 400 miljarder US-dollar. Ja. Man säger att 2040 så kommer det vara över triljarder US-dollar. Ja. Så att det här växer ju väldigt stort, den här uh, nya spaceekonomin som kommer. Ja. Och din... Uh, Prediction är att alla bolag kommer att ha någon form av koppling mot rymden? Ja, Till och med Kormojen. för har de inte spaceburgers, då ska du inte köpa det. <laughs> Fantastiskt! Eh, perfekt avslut på den här konversationen, Ted. Eh, vi har hunnit snacka en jädra massa om både onoterat, eh, lite reflektioner från noterat och, och inte minst rymden. Eh, och man kan ju läsa lite mer på rymdkapital.se. Ja. Absolut. Det kan man man göra. Så om man går in om På ja. så har vi ett fantastiskt samarbete med Har vi åkt till Mars? Än? Och de ja. har funnits länge gjort flera program som ja. liksom allmän utbildning om liksom vad som händer i rymden och ser mer liksom vinklar på vad man kan investera och, och vilka ventures som är på gång. Ja. Det, det var ju så jag snubblade in på det. här. Jag blev själv ja. inbjuden till den här podden. då, ja. eh, som Du är själv med och backar. Liksom. Ja. Så att, eh, det är fantastiskt. Jättespännande. Ja. Eh, rymden. Rymden. Ja. Ted, stort tack för att du kom hit. Och spar på den. Tack för att du fick vara här. Och till er eh, lyssnare. Eh, hoppas att ni har fått med er en massa spännande inspiration och information. Ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!